Hej! Jag sitter här med våran arbetsmarknadsminister Sven Otto Littorin som också är med i arbetsgruppen för... Ja, du kan berätta lite själv. Vilken arbetsgrupp är du med i? Det är den arbetsgrupp som har jobbat med jobbfrågorna framför allt. Vad har ni fokuserat på? Vad är den viktigaste frågan för er? Alltså den grunden för det hela handlar naturligtvis om att se till att ha förutsättningar för full sysselsättning. Att alla som vill och kan vara med på arbetsmarknaden ska ha en möjlighet att vara det. Nu har vi ju hört att sysselsättningen har aldrig varit så hög i Sverige som den är just nu. Hur ska man bli ännu bättre? Ja, de två senaste åren har ju varit väldigt lyckosamma. Vi har haft ungefär 170 000 personer som har lämnat utanförskapet och kommit in på arbetsmarknaden, fått en lön att leva på, en framtid att se fram emot och en arbetsgemenskap att känna trygghet i. Och det är naturligtvis väldigt bra. Och det gör ju att förutsättningarna nu när vi går ner i en lågkonjunktur som resultat av den här finanskrisen är bättre än på väldigt många andra håll i världen. Men samtidigt så är det klart att den stora utmaningen består ju att se till att alla som vill jobba har en möjlighet att göra det. För fortfarande finns det ju de som jobbar mindre än de vill jobba och det finns de som är i utanförskap och inte kommer in på marknaden. Vad är Moderaternas plan för att hjälpa dem och underlätta för dem? Ja, i grunden handlar det om dels att se till att vi sänker trösklarna in på arbetsmarknaden för de som har stått långt borta. Alltså personer som har varit långtidssjukskrivna, förtidspensionärer, långtidsarbetslösa. Men också personer som av andra skäl har svårt att komma in. Personer med funktionsnedsättning till exempel. Eller personer som har kommit hit ifrån andra länder så att de har en möjlighet att komma in på arbetsmarknaden. Det måste vi fortsätta göra samtidigt som vi hanterar den lågkonjunktur och de varsel som vi nu ser. Så att uppgiften har liksom inte blivit mindre. Vad ser du som den viktigaste frågan framöver? Du pratar om lågkonjunkturen och vi har hört varslen. Vad är den absolut viktigaste frågan att fokusera på? Jag skulle säga att det är tre saker. För det första måste vi fortsätta att se till att det blir mer lönsamt att jobba. Man ska få mer pengar över när man jobbar. Alltså det tror jag är en oerhört viktig drivkraft. Och det visar sig att det har också gjort, när vi nu har börjat med det med jobbavdraget i flera steg, gjort att fler har haft möjlighet att komma tillbaka. För det andra måste vi fortsätta och se till att det blir billigare och enklare att anställa. Och för det tredje måste matchningsfunktionen på arbetsmarknaden fungera bättre. Det vill säga att vi måste se till att arbetsförmedlingen är bra och fokuserar på det den ska göra. Vi måste se till att utbildningssystemet utbildar för de jobb som faktiskt finns där ute. Vi måste se till att de olika myndigheterna som finns fokuserar på den viktigaste uppgiften vi har. Att se till att fler kommer i arbete. Har det varit roligt att jobba i arbetsgruppen? Ja, det var jättekul. Det här är ju normalt sett, det vi håller på med är ju ganska fokuserat på det som är nära i tiden. Alltså det som är nästa veckas proposition eller det som är så att säga, en del av den här vanliga processen. Men det här arbetet handlar ju om att se hur vi fortsätter in i nästa mandatperiod och också längre framöver. Så det var väldigt roligt. Jätteroligt att du kom hit och pratade med oss. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack.